Hela dagarna så hör vi ordet migration och flyktingar har vi pratat om och hur man ska försöka komma in i det svenska samhället. Det här är ju ingen ny fråga utan det har ju hänt i perioder tillbaka i historien. Men känslorna är de samma många gånger och processerna ser ungefär likadana ut även om vi snabbt glömmer det. Jag har bjudit in Susanna Alakoski, författare. Välkommen hit. Och Michaela Granit som är regissör. Ni har satt upp en pjäs, Laina och fåglarna, som har premiär nu på torsdag. Mm. På, nu ska jag säga det, Scenkonsumland i Eskilstuna. Ja, men temat är ju, eller ni har använt, om jag har förstått rätt, konsten för att öppna upp för att man ska prata om allt det där som en del kanske bara tänker eller pratar om på kammaren. Men nu ska man få lufta alla sina känslor kring det här. Ja, verkligen. Med helt rätt bild. Ja. Ja. Så det är viktigt. Ja, öppna de här taburummen. Mm. Det är en pjäs som handlar om uppdraget var att skriva om migration. Mm. Och när jag först fick frågan så funderade jag mycket på vad jag skulle kunna liksom tillföra den diskussionen som inte alla redan pratar om och skriker om och tonläget är högt och sådär. Men där började jag och där funderade jag och tänkte liksom att man behöver inte prata om det som händer nu utan vi har ju en väldigt lång migrationshistorik i Sverige. Mm. Så att jag bestämde mig för att försöka skriva ändå trots att jag kände att ämnet var svårt. Och du har ju skrivit väldigt mycket om hur det är att vara finne och komma till Sverige och det är ju en av våra största grupper som har kommit som många av dem som arbetskraftsinvandrare. Det kanske är på ett sätt lättare men om läser man dina böcker så ser det inte helt lätt ut det heller. Nej, migrationsberättelsen är ju en väldigt komplex och stor berättelse. Jag läste in i stort sett 1000 år för att försöka göra ett nedslag i någonting som var värt att berätta. Så i pjäsen så hamnar vi hamnar, det är en finsk familj som är naturligtvis i huvudrollen också i den här berättelsen. Det finns ju mycket att hämta och den erfarenheten. Men det finns tyskt hembiträde, det finns italienare. Ska vi titta lite grann och börja i den änden. En ganska bortglömd grupp. De här unga flickorna som kom från Tyskland under kriget som tyska hembiträden. Vi ska se lite bilder ifrån föreställningen. Boden, varför gav du mig denna ton? Es ist ja ganz gleich, wen wir lieben. Und wer uns das Herz einmal bricht. Ja, Michaela och Susanna, det här är ju då, ska de tyska hembiträdena, var de många de som kom? Det är en sån där grupp man aldrig pratar om. De var många. Ja. De var många. Det är ju alla de här invandrargrupperna, de är ju bortglömda, men de har ju kommit i sjok. Och de tyska hembiträdena kom ju efter andra världskriget. Sverige rekryterade på plats i Tyskland. Michaela, de här kvinnorna är ju på de här bilderna lite hukande, lite trevande, lite försiktiga. Nu har jag tyvärr inte hunnit se pjäsen, men nej, den har ju premiär snart. Ja, precis. Och inte repetitioner. Ja. Men det är lite så de kände sig, att de liksom kom in i ett underläge. Ja, verkligen ett underläge. Och inte liksom blev betraktade som individer och människor, utan bara ska liksom serva och ta sig in i, liksom, i också i familjer som de överklassfamiljer oftast. Mm. Så det, och det var språket som var språket, svårt? Man är inte språket. Men det var inte bara dem, det fanns ju också norska hembiträden, det fanns ju liksom finska hembiträden. Och det var olika statusnivåer? Ja, statusnivåer mellan de här. Vilka stod högst upp i kurs? Det får jag nästan fråga. Är det tyska som hade... Det är ganska intressant. Mm. Ja, det var inte norska som man skulle kunna tro. Nej, det var ju precis som... Alltså man tänker att de hade ju också svårt att vara med varandra. De hade ju ockuperat varandras länder. Alltså Tyskland hade ockuperat. Och i Finland hade man ju ett samarbete med tyskarna under en tid. Och det var ju väldigt laddade relationer mellan människor. Och för många av de här hembiträdena så var ju liksom en stängd dörr och alltså en egen säng. Det var ju som att komma till himmelriket. Mm. Samtidigt som de då skulle laga maträtter som de inte själva hade ätit på flera år. De hade inte ätit kött till exempel och det fanns inte rinnande vatten. Och... Mm. Vad har du hittat för dokument? Vad vet man om de här unga kvinnorna? Det finns avhandlingar. Mm. Jag har läst avhandlingar. Och hur mådde de då? För att de kom undan kriget och levde
på något sätt i ett fredligare tillstånd, men de var ju också ensamma, avskurna från sina familjer. Ja. Det är ju samma berättelse. Det är ju det som blir tydligt. Ja. Det är ju en del av den här berättelsen. Ja. Som... Ja. Vi ska titta på ett annat klipp så får ni berätta lite grann till de här bilderna också. För det finns ju många grupper. Här, vad är det här vi ser? Ja, men det här är ju familjen, den finska familjen som är liksom, kan man säga, urberättelsen i det här som vi får följa med de två finska systrarna. Och här ser vi då Laina själv som är den som på sätt öppnar hela den här berättelsen. Hon forskar i migration, men hennes forskning kommer snarare sluta med att de talar om kriget som orsak till flykten. Och här ser vi nu Gustavo, en italiensk invandrare som kom. Det var ju många som kom. Det var också en stor grupp. På 50-talet. Greker, italienare, kom söderifrån. Ja. Men jag tänker så här, var det lättare då när man faktiskt hämtade arbetskraft? Man åkte ju ner till Grekland, vet jag. Ja. Och till Italien och förmodligen också över till Finland. Och värvade, vi behöver arbetskraft. Mm. Kände man sig mer välkommen? Var det lättare att komma in då i samhället? Säkert var det. Att vara välkommen och inte välkommen är en stor skillnad. Men jag måste verkligen säga att när jag har läst om ämnet så har man i alla tider... Migrationsberättelsen är lika lång som Sveriges historia. Den har pågått i 1000 år. Alltså. Och vi har rekryterat arbetskraft på plats i andra länder alltid, i varenda århundrade. Vi var ett litet land och behövde. Och vi gör det idag också. Mm. Vi behöver hela tiden expertis, kunskap som vi inte har i Sverige. Historiskt sett så är det stuckatörer, det är myntarbetare, järnarbetare, textil, mat, allt möjligt som vi har plockat in. Idag behöver vi ju människor som kommer hit för att vårt samhälle ska fungera hela vägen upp till ålderdom och välfärd som ska betalas. Men det är den kopplingen vi har försökt göra också i PSN, att se på det. Liksom. Vad det som har varit och hur ser det ut nu? Och få det liksom vad kan man känna igen i det här? Du säger att du känner igen saker när jag har plockat upp de här trådarna. Kan man se hur lång tid det tar innan man kommer in i ett samhälle? Vad är de viktigaste faktorerna för att komma in i ett samhälle? Jag tror att det i väldigt hög grad handlar om att sitta still i båten och vänta in. Alltså människor integrerar sig. Mm. Vi gör det av oss själva och ofta genom barnen. Jag jobbade själv med flyktingar på 90-talet och jag kommer ihåg tongångarna när de här flyktingarna kom från Bosnien och Bosnienkonflikten. Mm. Hur ska vi klara av det här? Man skulle inte ha flyktingboende, man skulle stänga, man skulle inte få öppna. De stal, de betedde sig illa. Mm. Allt det som stod i media. Vem tänker på dem överhuvudtaget som ett problem idag? Mm. Finnarna var väldigt sedda som stora problem på sin tid. Vem tänker på finnarna? Jag säger 20 år. Mm. 20 år. Det är en lång tid om man är en ung person. Mm. Men det går fort bland de unga. Men det är ändå... Det är vad det tar. Hur viktigt är språket? Att erövra språket i det land man kommer till? Jag tror det är otroligt viktigt. Mm. Och det måste man också ha med liksom, i beräkningen. Att det tar den här tiden att... Den här rotlösheten, att identiteten, hur man tappar sin identitet också när man inte har sitt språk. Mm. Du menar det språk man kommer med, sitt modersmål, men också lika mycket att erövra det nya språket, att båda de här processerna. Ja. Jag tror ju inte att man måste kunna språket perfekt. Jag tror att människor klarar sig hyggligt. Vi har många svenskar som bor utomlands som pratar en hygglig engelska. Mm. De tar sig fram. Mm. Man talar hygglig franska, man talar hygglig tyska, man tar sig fram. Mm. Och jag menar, jag är själv uppvuxen med föräldrar som alltid bröt hela sitt liv. Det funkar ändå. Man kan klara sig. Liksom. Mm. Jag tänker också att det finns många brytningar. Och det finns, språk kan vara så mycket. Det kan ju vara någon som har torftigt språk. Som har det problematiskt, så att säga. Va? Men som tar sig fram. Jag tror inte man behöver vara så himla... Men för dig har ju ändå språket... Du är en skrivande person och använder språket hela tiden. Mm. Det är ändå väldigt viktigt att ha ett språk att uttrycka sig på. Absolut. Men man kan uttrycka sig på olika sätt. Ja. Mm. Upprepar vi precis samma både misstag och vi gör samma bra saker nu? Eller kan man säga att vi har lärt oss någonting av historien? Ja, det vet jag inte om vi har lärt oss, men därför kan vi känna det här, att konstens uppgift är att liksom ta upp det här på ytan igen och se, vi kan lära oss om vi berättar, om vi tar upp de här historierna och medveten gör dem.
Det som jag tycker är intressant med hela det här projektet som vi har arbetat med, det är liksom när man ser de här kopplingarna som funnits liksom i årtusenden egentligen. Mm. Att vi har behövt flytta. Vi har behövt liksom röra på oss. Och det är inte någonting... nu gör man det som ett enormt problem hela tiden. Och det är det som är... Men det finns ju väldigt mycket starka känslor här också. Och idag så blir man direkt stämplad, tror jag, som att man är en populist eller rasist om man då uttrycker någon form av rädsla eller oro. För man ska få bara säga vissa saker. Och det kopplar vi här i pjäsen, tänker jag, också mellan de här två systrarna som just har olika åsikter kring det. Men båda den ena är ganska rasistisk och den andra är mycket mer undersökande i sin, i sin förhållande. Är rasistisk eller orolig? Ja, det är ju det som är frågan. Det är det som är frågan, och det är, hoppas jag att det går att fundera över när man ser pjäsen. Jag tänker att men för mig, alltså, som har läst på om migration nu, jag kan känna mig ganska lugn med det här med att lära sig av misstag och lära sig av erfarenhet och sådana saker. Det finns hela tiden människor som minns. Det enda som är tydligt i historien, det är att vi går mot en global värld. Ett sekulariserat samhälle. På 1600-talet så svor vi i Stockholm över att den finska kyrkan skulle bort, för de tuggade så snus och åt så mycket fläsk. Alltså, jag menar, i olika tider har man undgjort sig och varit rädd. Och när man tittar på 60-70-talet så är det identiskt med hur människor uttrycker sig i form av sin rädsla. I olika stadier, att den här rädslan för det främmande blir så småningom någonting som man tar sig över eller genom eller förbi. På tal om Fogelström så har han gjort en bok där det finns en ordlista. Vi måste ta upp denna Stockholmsskildrare som många har läst, Per-Anders Fogelström. Och då är det en bok som är en av hans första, som aldrig blev utgiven då när den skrevs. Och varför då? Alltså, dels var den ju... han var bara 21 år när han skrev den. Och det är en väldigt stark skildring av en totalitär makt som ockuperar ett litet land. Det är här innan tyska. Vad är det för år han skriver den här? Alltså, det är 39. Och det är precis som hela boken är som någon slags varning för att det ska inte hända det i Sverige som sen hände i många andra länder, nämligen tysk ockupation. Det är en väldigt... han hade stått högt upp på dödslistan om det hade blivit tyskt... och tysk ockupation i... För han skrev och utmanade de här krafterna som fanns inom nazismen. Sannoligen. Han skrev ju som en väckarklocka verkligen. Och det verkade som att förläggaren skyddade honom. Ja. Är det så? Kan man tänka sig att det kan vara så? Det kan vara så. Att man var rädd. Samtidigt så Tove Jansson ritar ju väldigt... ritade ju Hitler-satir en gång i tiden. Hon hade också blivit stått högt upp på dödslistan. Jag vet inte riktigt varför. Det kan också vara att man inte tyckte att den var... att förlaget tar i den frågan. Man var ju väldigt tyskvänlig i Sverige på många sätt. Förlaget kanske hade en rädsla för sitt eget. Ja, det kan jag tänka. Men det tagit så lång tid att den kommer ut först nu. Den kommer ut nu. Hur läser man den nu? Vad känner man när man läser den nu? Jag tycker att det är nästan som en science fiction. Alltså, det är en ungdomsroman. Den är nästan övertydlig i sina budskap och sådär. Men den är väldigt, väldigt, väldigt spännande när det handlar om... Alltså, tonläget och sånt känns ju igen i vår tid. Man kan känna definitivt. Det som det är idag. Definitivt. Så. Ja. Konsten har ju alla tider ändå varit ett sätt att försöka... ta ut svängarna och säga och göra det som man kanske inte vågar göra i vardagen. Nej. Och då kan man få vara med om de här känslorna när man sitter i publiken. Vad hoppas du att publiken ska uppleva? Eller framförallt kanske ta med sig och fortsätta sen? Det är liksom öppna upp det här rummet som nu är så, som jag känner, det är så, kan man säga, tänst och infekterat på ett sätt. Och genom att ta liksom med historien och titta på de här rörelserna som har varit och se den här, just som vi pratar om, den här rädslan för främlingskapet. Och sen har vågat också gå in på de mänskliga historierna, alltså mellan människor. Och se de konflikterna som kommer och öppna upp det. Det är väl det som jag känner att den här historien verkligen gör. Och när man lyssnar på dig, Sanna, så känns det som att du har nästan blivit tryggare av att läsa.
att det kommer ordnas. Ja, tusen år behöver man gå tillbaka i tiden för att förstå. Att... Så står jag, precis. Det finns ingenting nytt i det som pågår just nu. Det är samma rädsla, samma skräck, samma... Mm. Samma ord som står mot ord och, och sådär. Så, ja, jag är kolugn. Ja, du är kolugn. Jag vet inte om jag är det, men... Vi kan väl avsluta med det, för det är en bra känsla. Pjäsen heter Laina och fåglarna och premiär imorgon på Scenkonst Sörmland i Eskilstuna. Och dit om ni har möjlighet. Och dessutom kommer den turnera och så småningom också landa här i Stockholm. Med det så sätter jag punkt för idag. Efter